Jag skulle vilja säga några ord om hur jag upplevde de åren. För mig var det en ständig kamp. Det handlar inte om att skuldbelägga, utan om att... utan om mitt behov av att säga det jag inte kunde säga då. Jag var den man skrattade åt, den man knuffade på, den man inte ville sitta bredvid, den man helst ville slippa se. Jag blev en tönt. Jag såg mig själv som flera av er såg på mig, alltså helst inte alls. Men vi levde i en tid när attityden var att mobbning inte var så farligt. De är ju bara barn. Men vi var inte bara barn för varann. Jag vill inte klandra er. Ytterst var det såklart lärarna, eller möjligtvis våra föräldrar, som hade ansvaret. Men jag tror också att jag hjälpte till genom att inte ge upp. Genom att fortsätta vilja vara med. Och samtidigt förstod jag ju, allt eftersom, att jag var fel. Jag ville precis som de flesta av er också slippa Anna Odell.